kvällens prestation. 11-4 nytt rekord. Och på det sättet, Claes. Ja, han har ju en otrolig utväxling, hästen, och även fast vi låg där på utsidan så ödslar han inga krafter, och det känns som att det går väldigt enkelt för han, även om det är de där farterna. Men då, om vi tar det från början upp bakom bilen, hur var han där? Ja, men lite väl laddad idag, så jag kunde liksom inte riktigt skicka iväg han så där som jag hade kanske önskat från start. Men det är väl lite formtecken också att han börjar komma riktigt i form. Och att det blev lite jobbigt fram till dödspositionen då, bekom det dig någonting? Ja, men det är klart att det är ingenting man önskar, men jag hade ett val i första kurvan och det var backa sist eller glida framåt, och hade vi backa sist så hade vi kört för något annat lopp, och hästen kände så pass fin så att valet föll på det. Och du, genom slutsvängen, det var häftigt att se fältet då. Det var väldigt spännande. Hur var det att sitta där bakom? Ja, för mig så kändes det väldigt, väldigt bra. Jag tyckte jag kunde fånga upp Magnus på bortre långsidan, även fast det gick rätt fort på ett rätt enkelt sätt. Och när vi kom runt sista kurvan så fick jag lite mer i händerna och kände som självförtroendet växte lite grann på honom när vi kom runt kurvan där. Och kände som att det skulle bli ett spännande upplopp i varje fall. En av de häftigare upplevelserna på ett tag, eller? Ja, men absolut. Det finns inte så många utav såna här hästar. Om de har väl fått chansen att köra en så märker man skillnaden. Och att få vinna Victory Tillys lopp? Ja, men det är bara som grädde på moset. Och nu får ni se fram emot Margareta Wallenius Klebergs pokal. Ja, men det blir väldigt spännande såklart. Och ytterligare några topphästar till att fightas med. Stort grattis, Claes. Tack så mycket. SRF Stable är det som äger. Och Anders Malmö står här och räcker över biljetten till just Margareta Wallenius Klebergs pokal. Det är ju den 14 augusti som det häftiga femåringsloppet går av stapeln. Kom, Lennart. Wow, vad kände du när du stod där bakom? Eller där vid sidan? Nej, men han var ju jättehetsig. Jag visste att han var preppad för det här loppet och i form och så, men han var ju otroligt hetsig innan, för vi satt där borta vid kortsidan. Så att det var ju på gränsen till att han skulle hoppa, och sen fick han ju en tuff start. Så vi trodde väl inte att det skulle räcka hela vägen, men han var ruggigt bra. Men om du stod där i slutkurvan, då såg du också hur morsk han var genom slutsvängen. Ja, då, oh ja. Så kollade jag telefonen också och såg här, så att jag var säker. Jag förstår det. Hur känns det då att vara inkvalad till Margareta Wallenius Klebergs pokal? Vi är ju sponsorer här, så att vi kommer att vara här många. Det blir speciellt. Det blir det verkligen. Stort grattis till det här. Tack så mycket.